är typiskt. Tre har det gött och en får jobba här, stå och köra. Jajamän. Aldrig någon vila för kapten. Fel. Käka chilikorv med bröd i 22 knop. Mitt emellan Sverige och Gotland. Vad gott. Helvete som hit.
länge. Bara 30 distans kvar nu. Vi börjar på 72. En jävla god korv det var med kik. Ja, jag vill ha till. Ja, jag sa ju. Det godaste korv jag ätit, tror jag. Ja, det var det. Det är 22 knop. Full brast på solen. Jag slog på lampan innan vi drog. Smakar det bra? Är det gott med korv?